Jag heter Carl Heath. Jag jobbar till vardags på Rice där jag är chef för utbildningsfrågor. Den forskning som jag intresserar mig för, det är ganska mycket olika typer av forskning, men det jag själv har ägnat tid åt och finns i, i vetenskapliga artiklar kring och sånt där, det handlar väldigt mycket om skolans processer kopplade till digitalisering. Jag intresserar mig väldigt mycket för hur man gör en sak och får ett nytt fenomen att fungera i en skol och utbildningskontext. Och de senaste åren så har jag varit mest engagerad i frågor kopplade till hur vi inför programmering och skapande med IT som material. Och kanske egentligen inte så mycket själva programmeringen eller liksom själva skapandet, utan det som intresserar mig det är just processerna. Hur man gör för att det här stoffet, det här innehållet som vi vill på något sätt jobba med i undervisningen, hur det ska kunna manifesteras på ett kvalitet kvalitativt sett. Det jag har varit med och bidragit till är att titta på dels systemnivå, alltså hur ser det ut hos många skolhuvudmän och vad kan man säga när man inför nya breda projekt. Men sen har vi också tittat mer specifikt på enskilda processer kopplade till hur en lärare gör för att implementera någonting i en undervisningssituation. Hur går det till när jag ska ta ett nytt ämnesinnehåll och göra det till en, eh, någonting som jag kan utbilda kring i i en undervisande situation. Sen finns det andra aspekter som också har spelat in och som vi har tittat på. Det kan vara saker som har med upphandling att göra. Hur gör man när det kommer ny teknologi som man behöver förhålla sig till ur ett systemperspektiv och där inköp och processer kopplade till prylar, mjukvaror och sånt där kan påverka liksom själva utfallet i undervisningen till slut. Så egentligen de många olika facetter och aspekter av att göra nya saker intresserar mig och hur vi formar och skapar bättre metoder och arbetssätt i skolan för att åstadkomma det. Det har varit det som jag själv har i mitt eget arbete varit ganska engagerad i de senare år.